Visst. Hej, det är Schyffert. Tja. Skulle du kunna tänka dig att ta ett skrivjobb? När då? Idag. Nej, jag hinner inte. 2000 spänn. Det är taget. Ja, bra. Du kan väl sitta en timme och se vad du kommer på. Ja, ja. Och ringa mig sen. Ja, visst. Var är du någonstans? I Paris. Med Filip och Fredrik. Du då? Nej, jag är hemma med ungarna. Bakar. Aha. Ja. Nej, men det är viktigt. Det är bra.